3.12, vilket värde har talet k om, ska jag a där, f av x är lika med kx, är därmed 3, och f av 4 är lika med 5. Så om vi har f av 5 då, f av 4, så har vi k multiplicerar med 4, är därmed 3, så har vi 4k, är därmed 3. Men f av 4 också är lika med 5, så om jag skriver 5 där, och sen multiplicerar båda led med 3, multiplicerar, subtraherar båda led med 3, så får jag 2 är lika med 4k. Då har jag, den här är 0, så dividerar jag båda led med 4, båda led med 4, så har jag en halv är lika med k. Ni kan naturligtvis skriva 0,5 också. Ska vi titta på b. Säger den, g av x lika med 2x upp till 2, subtraherar med 3x, förlåt för det, är därmed k. Och g av x, eller g av negativ 2, är lika med 8. Så ska vi titta först för g av negativ 2. Där har vi 2, multiplicerar med negativ 2, i parentes i kvadrat, så tar vi 3, multiplicerar med negativ 2, är därmed k. Så har vi 2, multiplicerar med 4, och sen subtraherar med, adderar, det blir positivt 6, adderar med k. Och det skulle lika med 8, så har vi 8 där. Där har vi 8, den här blir 8, adderar med 6 blir det 14, adderar med k. Subtraherar med 14 båda led. Så har vi negativ 6 är vår k. Den här är 0.